สปีนมูนอ่ะสปีนมูนเหรอวิNu matar inne, det finns cat tracker. Jag behöver lite kolhydrater. Jag bantar. Har du blockat här eller? Nej, vad fan. Filmar du? Kommer du ihåg det vi äter långa grönsaker, lite spetsigt långa, som är i grillpattar, som gör soppa? Kanske. Jag borde väl plocka mer och äta. Nej, men gott. Det är söt. Ser du för att... Långa. Ser du för att... Köpa en massa. De börjar brumma nu, men jag vet inte. De säger att de är inte gott, men jag tycker det är gott fortfarande. Bara omkokt eller? Mm? Det är bara omkokt. Snabbkokt. Mm. Kokt helt. Tog motstånd. Så ska jag vänta. Nej, men det är bra att plocka. Istället för sallad, ja, men på naturlig sallad. Vi behöver inte sitta och jaga sniglar och grejer. Mm. Det är bättre att äta. Ja. Och det är ingen... Vad heter det? Ingen kemikalier? Ja, man kan plocka och frysa in också. Mm, har gjort varje år.
Så, tjock, tjock. ไอ้ก็ดูฝรั่งฝรั่งกินอะไรซีลปอตติสปลาแฮริ่งดองTänk, det har varit torrt. Folk har kämpat med sina kålhuvuden och salladsblad. Spinnmålan växer ändå. Mm. Ja, men alltså, vad håller vi på med egentligen? Naturen har ju skött ju det där. Det bara, om man bara gräver upp den och låter den vara. Alltså, ja, men om man bara vänder jorden så kommer det nytt. Ja, det kommer en ny skörd och det växer fort. Mm. Hur? Man får utöka dem med. Mm. Bara toppa hela tiden. Jag börjar fundera på det. Mm.